Det var alltså här allting började 1934. Då gräver man ut grunden från den här svinstigan och i samband med det så hittar man keramik, man hittar brända ben, kol etc. Det här är alltså en fornlämning. Då har man inget grepp om att man har gått ner rätt i det som vi kallar för hallen. Och hallen är en byggnad då som sträcker sig ungefär 30 meter ner i den här riktningen. Ansluter till det är då det vi kallar för kulthuset. Så de här två hänger ihop. Hallen var där man höll hov, man hade fester, möten etc. Men där nere förrättades då den religiösa delen av livet. Så de här två, det finns en dualitet, de hänger ihop. Nu kommer vi att undersöka hallen till botten. Man har skrapat på ytan men man vet inte exakt när den börjar byggas. Vi måste ner till botten. Här har vi minst 7 horisonter, alltså 7 husbyggnader som har skett där hallen står. Men man har alltid vinnlagt sig om att man är på den här platsen. Och samma sak gäller då också för kulthuset. Det var viktigt för människorna under den här perioden att de här två husen stod på exakt samma plats. Det vi ska göra här är vad vi kallar för en mikromorfologisk analys. Så vad man gör är att man tar ut en stapel med kulturjord från den här stratigrafin i hallen, alltså lagerföljden. Sen gör man ett tunnslip, ungefär som man gör med ett vävnadsprov inom medicinen. Så man lyser igenom, man analyserar det kemiskt och tar reda på allt på en oerhört detaljerad geologiskt perspektiv så att säga. Man använder sig av för att förstå det här. Och då blir det som en termometer över vad har hänt i det här huset under en stor del av järnåldern som vi känner här i Sydskandinavien. Vi skulle kunna se bränder, till exempel när huset har brunnit ner och relatera det till andra händelser genom att vi daterar kol då som finns i de här lagren som vi kan datera med kol 14. Och då vet vi att det händer saker under den här perioden som exempelvis att vi får supervulkanism 540 mot slutet av efter Kristus, mot slutet av det vi kallar för folkvandringstid. Men också att vi kan ha utbrott av pestbakterier, den här Yersinia pestis som vi vet finns i Tyskland och England men har ännu inte lokaliserats hit till Skandinavien. En ny metod vi kommer att använda oss av här, det är det som kallas för environmental DNA eller jord-DNA. Och vad det handlar om egentligen är att vi tar ett jordprov och tvättar rent det på DNA. Och då har vi då förberett oss på så sätt att vi kokar ihop en soppa med diverse olika organismer DNA och så ser vi vad vi får träff på. Och det kommer ju bli ett viktigt komplement till studiet av djurbenen här på platsen. Därför vi kan se vilka arter var dominerande under vilka perioder av järnålder. För vi kan se en skillnad här. Att från tidig järnålder så är det mycket nötboskap. Ju längre fram vi går under järnåldern så blir det mer får, get och svin. Vi befinner oss ju nu i den tredje naturvetenskapliga revolutionen inom arkeologin. Då kan man ju undra vilka var de andra två. Den första inträffar i slutet på 1800-talet när arkeologin föds. Och där kan man säga att naturvetenskap är ju en av barnmorskorna. Då är det ju mycket geologi som kommer in, zoologi, det är ben som ska bestämmas, det är växtdelar etc. som kommer in också inom botanik. Den andra revolutionen det är ju kol 14 som gör att man helt plötsligt kan använda sig av fysik för att datera fynd. Och nu är vi inne i den tredje och det är ju framförallt styrt av DNA, isotoper och andra naturvetenskapliga metoder som gör att vi idag får en väldigt, väldigt fint detaljerad bild av förhistorien som vi inte haft innan.